Den där jävla klubben. Du, Janne Halldorf. Janne Halldorf. Geni, eller hur? Gjorde en jävla massa bra filmer på 70-talet. Fan tog han vägen? Och så gick karriären rätt ner. Rotterna lämnar skeppet. Vem fan kommer du ihåg hans filmer? Det var som att han aldrig har gjort de här filmerna. Jag träffade honom. Halldorf? Halldorf, ja. Jag träffade honom. Vadå? Nej, på Gröna Jägaren. Satt och snackade en jävla massa. Och han sa, det som fastnade hos mig, det var när han sa det, att när allt började gå åt helvete för honom. När han började kröka. Va? Alla bara försvann. Det var som att han aldrig har gjort de där filmerna. Och så sa han det, att det fanns två som stod vid hans sida. Mm. Två som aldrig svek honom. Det var hans två jävla vindtundar. Det var dem. Alltså jag menar att vi tar inte hand om våra hjältar i det här jävla landet. Jag menar att vi älskar dem, va? Så länge det går bra. Så länge det är en spikrak jävla Holmenkollenbacke. Fast tvärtom uppåt. Rätt working upp. Sen när det börjar gå åt helvete, då är det, då, vad säger du för någonting? Jag säger att det är working class guilt. När det börjar gå åt helvete, säger det som att vi aldrig, då vill vi ta våra händer ifrån. Då är det som att de aldrig får. Skulle han supa ihjäl sig för det? Det jävla klubbmärket du snackar om att Nacka skolan tagit upp på bröstet. Vi bär det allihop. Men vad fan är det om det? Working class guilt. Va? Working class guilt. Working class guilt. Precis vad det är. Ingenting annat. Skulle Nacka Skoglund ha känt det? Du, Nacka Skoglund, han söp ihjäl sig för att han kom på när karriären väl var över. Lyssna på mig. När karriären väl var över. Då kom han på det. Han såg ju det. Han var ju ingenting annat än den där skitiga arbetarungen som han var från början innan han blev... Arbetarungen. Det var ju det han var. Ja, men vad fan tror han söp för att han kände någon working class kid? Vad fan är det för bullshit? Det är bullshit. Det är precis vad det är. Bullshit. Johnny Cash. Ja. Se på honom på Gröna Jägaren också. Vill du höra? Johnny Cash. Han gick på en boulevard. Jag tror han har släppt sitt första album, eller platta. Så går han där, så träffar han en skivbolagsdirre som kommer emot honom. Och så säger den här jävla dirren till honom. Du ska bara veta det. Hur stor du än blir. Hur många plattor du än säljer. Du kan gå som en jävla raket rätt upp, sälja guldplatina. You name it. Spelar ingen roll. Här i Nashville kommer det aldrig vara något annat än en sketen jävla kåkfarare, din lilla skit. Sket ju han, för fan. Han sjöng ju för fan för att hålla sig vid liv. Han visste ju vad han hade. Han kunde inte göra något annat än att sjunga den människan. Precis.